Долгове, да, уже скажу. Ну, Medaljongen, den ska vara här någonstans. Vad är det?
boom, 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 boom. Fasen, jag har ingen av min telefon eller vad det
Förresten, klockan är 5:05. Jaha, så vi tar lunch. Ja, kom. Vi gör det. Så tar vi lite mat. Vad blir det för mat? Det blir potatismos med en köttbulle och brunsås. Okej, tack. Ni får dela på köttbullen. Mm. Oj, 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 oj. Jag råkar spilla all mat. Och man får inte spilla maten. Åh, oh my god! Hamn. Vi säger som att vi aldrig har hänt. Tack för att ni tittade. Tack för att ni tittade. Hejdå!